För mig är bioekonomi all mänsklig hantering av biomassa, och då menar jag ju färsk biomassa och inte den fossila. Och en stor del av diskussionen nu gäller ju att kunna ersätta den fossila biomassa-hanteringen med färsk biomassa. Och det är en stor utmaning och det är stora möjligheter, och där har Sverige stora möjligheter att bidra. Ja, bioekonomin kan ju inte växa snabbare än biomassan växer. Så den första utmaningen är ju att se till att man får en ekologisk hållbar produktion av biomassa. Och sedan det andra är att använda den biomassan på det mest rationella och effektiva och ekonomiska sättet. Det är bättre att använda biomassa för träkonstruktioner och för flygbränsle än att bara bränna upp den till för exempelvis ren uppvärmning. Och det är bättre att använda biomassan för att ersätta alla de plaster som nu tillverkas av fossilt material. Så att växandet är inte bara att öka volymen av biomassaanvändning utan också att öka förädlingsgraden i den biomassa man använder.